Hej San, idag är det dags för Mission Inspiration, september 2017. Som vanligt har vi fått 8 steg, ett färgtema som är frivilligt och lite inspirationsord som också är frivilliga. Jag tänkte jag skulle försöka hålla mig till färgtemat i alla fall, och det är blått, rött och brunt. Redan vid första steget så har jag lite problem. För där står att man ska skapa sin bakgrund med alkohol och ink. Och alkoholink är ju Ranger, jag har ju det. Men det har inte jag. Men däremot har jag 13 Arts ink och de är vattenbaserade. Så vi får väl se hur det fungerar. Sen så kan man ju stänka det med, eller splasha med alkohol. Och det har jag inte heller. I alla fall inte sånt som de verkar kunna köpa i USA till exempel. Men däremot har jag handdesinfektion. Och där är ju lite alkohol i den här. Så jag tänker att splasha lite med denna. Så får vi se hur det blir. Sen de andra stegen är bara lite svåra och komma på vad man ska göra, men annars så tror jag nog att jag har de flesta sakerna hemma. Då börjar jag.